Det här är min dröm. Åh, det här är väldigt kul. Så nu blir jag ledsen. Smak i mål. Ta plommonet. Plomberat. Ja, jag fick skratta. Nej! Vad är det? Och festen då? Vad är det? Kommentera alla! Vad är festen? Jag hajar inte. Stantin. Blommonet. Blommonet. Vad? Här. Spelar in. Jag vet ju om allt. Alltså, jag vill verkligen veta. Vänta, går det fåget? Det vilade mig. Nej, nu, var är Mangefesten? Var är han? Jag undrar jättemycket om vi fick, oj, akta vattendroppen. Den är borta, ja, jag är jätterädd. Jag vill bli. Fäst hos Mange. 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 Blåt mig. Så är det snurrblåt man. Nej. Ni borde vara med på bilden lite. Kör plommonet. Ät virvel. Fys. Men nu, var är festen, berätta då! Nej, nu! Berätta var festen är. Vi vill gärna, kommentera gärna, gilla oss gärna. För, lite mycket gärna. Men, ja, och den här bilden har jag gjort på HP Webbia Smart Webcam. Cool, bullshit. Och till oss igen. Och den här är en komedivideo som endast är över 10 år. De får bara se den här. Vi skulle vara till lite tidigare. Men jag skriver där uppe. Här. Sen där. Ja. Kolla min tumme. Den är jättesjort. Min hand är rena jävla plommonet. Förlåt att vi svär lite, men det är min kompis här. Och så. Gilla, alltså du får verkligen gilla oss. Och du kommenterar gärna och sluta bit med Lukas. Ja, han heter Lukas och jag heter Olle. Och jag heter Olle Makers and Lukas. Not Lukas! Lukas and Olle Dadcam Makers. Nej. Olle Dadcam Lukas Maker. Oh, jävlar. Och den här program. Det här programmet presenteras av. Vad ska du presentera det som? Rusta! Rusta. Vänta. Jag är kapten! Nu är det slut för idag! Nej, det är det inte. För det här är ju tvåan på våran video. Och det tar aldrig slut! Jag överlever vad du än gör! Men du, det här är ju tvåan på våran video. Jag är en apelsin. Ja, en apelsin. Jag är tvåan på våra video och vi kommer göra en trea snart. Och ingen fyra tyvärr. Eller kanske. Jo, kanske. Sitter med ett tjocka finger. Nej, men vi avslutar med mitt finger. Som gör av plommon. Ida. Plommon, gör plommonet. Okej, nu kommer plommon. Plommon. Jag får... Nej. Hej då! Hej då!